Welcome to the world of Swedish professional life. Today, we focus on a word that carries significant weight in a culture built on equality and respect. Swedish word of the day: fördomsfull. Alva står vid det stora fönstret på sitt kontor i Stockholm. Solen glimmar över Riddarfjärden och allt ser perfekt ut. Men Alva vet att ord kan förändra atmosfären på en arbetsplats. Att vara fördomsfull, att ha förutfattade meningar om andra, är något som kan skada både kreativitet och gemenskap. Alvas kollega, Stellan, kommer in i rummet. De ska gå igenom ansökningarna för den nya tjänsten som seniorutvecklare. Stellan tittar på ett CV och rynkar pannan. Den här personen verkar vara för ung för en seniorroll, säger han snabbt. Alva märker genast hans inställning. Stellan, säger hon lugnt. Det där låter lite fördomsfullt. Vi har inte ens träffat honom än. Here, the neuter form fördomsfullt describes the behavior or the statement itself. Stellan suckar och lutar sig tillbaka. Jag menar bara att erfarenhet har tid att bygga upp. Han inser inte att han utgår från en stereotyp. Att vara en fördomsfull person innebär att man dömer boken efter omslaget. Alva förklarar att i Sverige strävar vi efter att vara objektiva. Om vi fattar ett fördomsfullt beslut nu, riskerar vi att missa den bästa talangen, förklarar hon. Alva fortsätter sin lektion i kulturell kompetens. Det är viktigt att förstå adjektivets former, säger hon. En fördomsfull man, ett fördomsfullt beteende och många fördomsfulla tankar. She emphasizes that the word is strong. In Swedish culture, being called fördomsfull is a serious critique because it suggests a lack of fairness, rättvisa, which is a core value. Under fikat diskuterar de hur man kan mjuka upp sitt språk. Istället för att dra snabba slutsatser kan man använda soft-enners. Istället för att säga att någon är okvalificerad kan man säga att de verkar vara annorlunda än vad vi förväntat oss, föreslår Alva. Stellan lyssnar noga. Han vill inte uppfattas som trångsynt. Många fördomsfulla attityder försvinner när man faktiskt pratar med folk, medger han. Kom ihåg pluralformen, påminner Alva. Vi vill inte ha fördomsfulla värderingar i vårt team. Stellan nickar. Han inser att ordet fördomsfull handlar om mer än bara grammatik. Det handlar om vem man väljer att vara som professionell människa. Han börjar förstå vikten av att vara fördomsfri. Open-minded. Nästa dag kommer kandidaten Isak på intervju. Isak är ung, men han har en aura av självsäkerhet och briljans. Alva hälsar honom välkommen med ett varmt leende. Hon är fast besluten att vara helt fördomsfri under mötet. Välkommen Isak. Vi ser fram emot att höra om dina projekt, säger hon. Isak presenterar sina lösningar och de är revolutionerande. Stellan lyssnar och känner hur hans tidigare tvivel smälter bort. Han inser hur fördomsfullt hans resonemang hade varit dagen innan. Efter intervjun vänder sig Stellan till Isak. Ditt perspektiv uppfattas som mycket fräscht och innovativt, säger han och använder medvetet ett mjukare, mer professionellt språkbruk. Isak får jobbet. Några veckor senare reflekterar Alva och Stellan över hur teamet har utvecklats. Genom att undvika fördomsfulla antaganden har vi skapat en bättre arbetsmiljö, säger Stellan stolt. Alva ler. De har inte bara lärt sig ett nytt ord. De har praktiserat kärnan i svensk arbetskultur. Ömsesidig respekt. Att bemästra ordet fördomsfull handlar om att känna igen skuggan så att man kan gå mot ljuset. Alva ser ut över staden igen när arbetsdagen slutar. Hon vet att varje gång de väljer att vara fördomsfria bygger de en bro till en bättre framtid. Nu kan du också använda formerna.
fördomsfull, fördomsfullt, fördomsfulla. Använd dem med omsorg.